det var Evald som skulle ut och gäst i så berättigt djurfest. De har med sig Strindberg, Hildur och ditt jord med vars och saldur och orkestrin börjar spela in vals i A-dur. Det var västra chauffören, det var Karl som är frisören, det var Milka som har festösen i nyören. Heile Narko, heile Krylbo, heile Nesby, har det var Finnby och så Erling Håkan, Malm och Degarstedt, allt om. Pedelux och Egil Nyman, när du kvinnor och Kaj Hakman och så Zumberg, Lars och Mittman textar dem. Det var en som tekt upp med den fast hon var i bästa kläden för sig och min fru Gurmonit och hon flena. Det var omöjligt i hittan fast din kask skulle boa sitta nej innan skopperan låg och bara grina. Före bor satt Gustav Lavast och försöka lära sig närpe så som lärare av Anamskall Gullfors Skogman. Gustav, säg nu efter mig så kanske du kan lära dig hur tungan vänder när man säger kälkan och höst. I och på från kask skulle lappin torka frak och ursäkt tappin. Vår stynda sig skriv uppa, sen har jag ju en skog. Där satt och käfta, häva egi, häva efter att försöka forna folk på vän från Vasa. En och västra chauffören bort så från sig så han trodde han var i bussin sen och bara stöd och gasa. Lisa Broman fick en dusch och tog en såkäm som var djur och häva faktiskt i kusin till Erik Bernas. Ole Norman kom med smittin, Harald Bristra sista hittin, gamle Biljeskog han filma allt för när det är vet. Och med gåva ur jacketin, är det bäste häva smettin, då Saga dansar go go, det hejle salin med. Och sa glömma stund i nöd. Och han slängde oss ett halvt av min inga Karlberg stund i en guppa. Men här borten bläddar glömma stund i nöd. Johnny Varsberg stund av plugga. Men i stället bort han knugga. För han tyckte han var så stöjd i skoldarbladen. Fredrik Nygård var revansa. Fast orkestrin spela salsa. Kan skulle bry sig huvudsaken att man får halvt år. Vänta inte din man som klaga. Här var spöjt sen hyret saga. Men så kom med val och märki. Och plock hon var.